Två löpare i träningskläder, den ena med handen bakom den andres rygg. Jag heter Daniel Belge, jag är 38 år och jag tränar en hel del och då främst löpning och styrketräning. Lyfter skivstången. En typisk löprunda för oss båda ser väl ut så att vi springer tillsammans alltid. Och jag håller det till det så springer vi lite olika långt beroende på väder och vind och beroende på tid. Längs trottoaren genom stan. Det bästa med löpningen är att det klarar upp tankarna så bra och att man mår så bra både under tiden och efteråt. Och känner sig så i största allmänhet mer tillfreds med tillvaron. Med en vikt mellan knäna häver han sig upp, lyfter skivstång med vikter och tränar med hantlar. Det löpningen har betytt för mig det är att jag har bra kroppskoordination, bra kroppskontroll, bra avståndsbedömning och att jag är smidig och snabb och att jag också har blivit orädd. Mitt tips till någon som inte kanske har vana vid att röra sig så mycket och har ett funktionshinder det är att försöka hitta någon som man trivs väldigt bra med och göra saker och ting tillsammans med. För då blir allting mycket roligare när man är två än att göra saker på egen hand och komma igång själv. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.